Vilka jävla sjuka kläder. What the fuck? Anton, såg du någon som gick eller? Såg du någon som gick eller? Vilka bara vattenmeloner. Man fick bara med sig 40 kilo i fan. Vad var det där? Ja, kolla, det där är 60 alltså. Övervikt man, hon betalar mycket för att komma hit alltså. Ni skrattar ändå. Det är ju kul, vi skrattar ju tillsammans. Jag tycker inte att det här ska också bara ta med sig, tänker jag, killar. Att man bär ett ansvar som man och som killar i grupp och att vara tyst. Då säger man ingenting. Men vad hade du sagt? Jag hade bett dig hålla käften. Okay. Nice. Om du hade pratat så där om min kropp eller om någon jag känner så hade jag bett dig hålla käften, för du har ingenting med det att göra. Det är du. Ja, det är jag. Visar allt jag gömt